är det du ska förtälla? Ja, jag ska framföra 32 olika variationer av ordet underbart. För det är ju uppenbart underbart. Livet alltså. Okej, skjut Lars. Underbart. Nej, alltså nu menade jag bara att det är underbart att få börja det här. Det där var inte ett av de 32 underbart som jag kommit för att säga. Nej, nu sa jag igen. Underbart, nej. Ibland kan det slippa ut luft i min snippa. En liten måttprutt trådelutt. Ja, men känns inte det lite väl Matrix, va? Känns det inte lite väl Mission Impossible?